Levi pengar, oh my god, hade Levi. Esbern shit ni hade Esbern. Så vad kassan för pengar? Alltså... Shit, jag har inte seriöst bra. Fuck att spela. Nej, shit, jag har inte seriöst. Bara pengar. Så han sa, ja, på ett om pengar här shit istället. Ja, jag kan inte. Att han enas pontus ska göra pengar Esbern. Nej, nästan då drar jag. Slatta med kino. Steven Towers. Man kan planta det som du har 30 kronor. Ja, nej då det där. Easy money. Vi hade inte det robotarna i spelet. Det är så pinsamt också. Ja, då hade det inte. Det är så sant viruset. Jag hade det, så vi klarar tänka spela det där. Det sista viruset ni spelar det så. Ja. Fattar du? Jag får inte alltid till den nya. Han har med bärm kan spela det kontrakt. Det är chans på det. Vars du näka visst du går. Jag tar och kör den där på pennan. Jag missar min crunch. Men... Tack så. I did it! Smabbade fler som en frisbee. Ja. Jag skulle säga att du får köttna. Han får köttna. Nej, nej, skiver. Andrias har köttna! Woo! Andrias har köttna! Och Andrias och Ödlund. Det kan Andreas göra chans faktiskt. Det är cool, okej? Fast 20 kronor till 4 euro startström. Inte? Ja, nej, facelift. Facelift på Start. Ja. Nej, det finns inte ett minne, så är det slut. Ja. Esbern färdig nästa köttna. Är det så mycket pengar nu? Jag säger inte. Du säger inte. Visst 20 kronor så Det är chans där. Gott i tjejen. Pengar med sam. Nej, jag tror mig. Jättebra också. Det bärar det. Okej, alltså där friast det bärar. Ja, det kör gott. Men nej. det är släpp. Du får köta på gånger upp Esbern. Torre för gäng upp fisk. Ta Esbern så står det hemma. Okej, vi får bara stäcka Esbern idag. Där. Vi får inte känna att annan stäcka Esbern. Nu ska jag stäcka. Jag kan bugga dig. Slå det. Jag kan bugga dig knä. You hear me? Ja! Hey du! Damn it, Andreas! Well. Perfekt bront, va? Ja. Seriöst. Och till henne bara lever på allt. Okej. Ja. That's what you... Aj, jag dödar! Du ställs ja? Slämmer han? Nej, du fick den! Hur stod han? Hur stod han? Oj. Oh! Jag köper ju aldrig något då. Den jobbar med där av mig. Fuck sake, han var i benchen. Levi fick en finta grader. Och en hammer. Och en hammer, ja. Tack och hej. Ja. Levi! Fick så glad du där. Fick det? Ja. Jag måste fick det. Det fick han. Okej? 16 grader. Det fick jag även. Åh ja. Yay! Jag är den kran. Du fick en stöd. Ja, men jag är den kran. Fick en dick, mest pengar. Ja, det var säkert en gång i rundan. Ja. Du kan bara köpa med det shortcuts like nobody's business. Ja. Levi. Ja, Pengar. det står på min block. Oh, nice. Okej. Har man ju tappat det shit där? Ja, jag tappade allt det. Jag vet inte vad sker i det. Here you go. There you go.
Nästan Esbern främst och är... Nej, det Ja, jag tror jag. jag hade bara 2. Ja, det är... Nej, Jag tror jag. Att 3 för det man. det är så kört. Det är igen då. Oh! Det är vi slow down där. Ja, det är ganska tinka inför det. Vi släcker vi parslet än. Vattla, det är inte så heldigt. Vi ska är alltid så freaking helt att ökla vad de är. Så. Alltså, du är så helt i borspel då. Det är ju minigames. Det är lite. Nej, jag ska faktiskt... Bära ghost på. Bye. Du får bara secure pengar. Shut up, winner! Alltså Levi är just det just så. Ja. Det är så så fiction. Vi fick också stött. Så var det ju fake. Det är smart mun rekord bara. Här är krona! Ja, jag hade 4 sekunder. On gas för att fälla. Nej, jag fick mig. Det smäller ju bullshit! Har du gjort det? Oh my god, det smäller ju shit! Här var en typ pengar som vi kom på och vi tar dash där vid lappen. Jag fick en. Han fick en 4 kronor och 9. Vad säger för Levi nu Ja, 20. det är det tror jag. Det är Så bullshit. Det finns ju 5 kronor tillsammans för nu 20. Jag vet. Jag tror inte... Jag slår den. Jag gav upp att man först nu. Så nej, det finns ju sportsbetyg. Ja, men det måste. 8-10. Ja, nu. Chance time! Är det skjuta? Levi, nu kör fjärs. Och så är det längre dig. Det är ganska. Åh, han fick 10 kronor. Det är så länge pengar. Jag får tvärstöt redan. Liksom. Han kan få en... Ja. Twitch. Och hvis han inte klarar det, så spelar Jag han vet inte minigame. vad spelar det. Det är random, det är random. Du sa det. Du sa det, tror jag. Just att köpa en vis. Alltså det är inte timing på just nu, det är bara random. Tipsy Danny! Så jag tar det. Så är det vad här på platte ska man få en chill. Ah, ja. Haltar det. Hej Símun! Hur gör man det? Kände du det? Du ska inte få plattorna hättla så att chill för hättla och något. Ja. Vi ska hoppa. Du är alltså hoppa på chill. Åh shit, jag hade sån show för det. Och jag står för det. Ja, det så tatt det. Nej, Levi. Nej. Jag klarar 24 då. Jag klarar helt just nu. Nej, jag var så tatt. Ja, läxan touchar mig. Shit som en bil är att källan är fan först du är så bara okej. Färna stötten som från så pengar. Där tills jag öppnar spöna. Snack som är fast. Smörgnash. Ja, det svär det så. Lägga nu. Jag tänkte man kanske får det. Jag känner finns inte. Finns till om det. Nej, så var främst att Fuck. Wow! angry. He's angry. I'm anger. Jag är alltid så misstänker till spel. Spännande så. Det är bullshit. Deprimerande band inne. Símun? Cheers. Oj, Jesus. Ja, jag kan det. Hey, baby. Just what I need. Okej här. Bara To check.
Du borde just så där och gå väl. Nej, vi sitter och spelar fucking deprimerande Mario Party. Vi skriver till tävlingar. Borde nästan skriva. Du borde kommenta på alla bilder jag bara. Så borde vi ta just det. Vi ser inte spela typ mer än Mario först. Har inte positiv. Och titta så måste vi. Jag är så fucking seriös. Levi. Jag kan få boy. En besvölser. Jag har inte följt. Du vet vi säger det. Så det där att föll som vi vet att spela långt. Levi, Esbern, misskött nu sådär. Misskött när de kom. Det slår inte själv. Ja, okej. Final miscarriage. Levi kan köpa köttna. Det var ett- Och nå i vissa ställen och så kött. I feel safe. Tvär fucking stört. Du manglar bara Levi för skifta plats. Ja, Levi är det för. Jag sa klar är det. Jag tror you can. Well, Yeah! bombs away! Someone! Bombs away! Someone! Ja, det minner mig bara om minigamen. Vi skulle klart om bäst i en minigame. Dodge cannons. Fire cannons at the people, fire Det cannons at bästa the vet jag people. är Ogaska vad skulle jag. Early and dumb morning. Wow! Det bästa vi spelar med är Ogaska vi skulle säga. Everybody wants to live there. Som en nog ja. Everybody fears the captain. Everybody fears Some to blues. Vad det bästa? Wow! Wow! Det sen räcker av ordentligt. Ja, jag vet inte. Dunstet! Jag tjatar där. Wow! GG typ. Vad vill han? Jag tar ju på en coola maten. Lektion. Eller så. Jag är inte vunnen. Har inte chans i detta. Du är inte pengar. Ich snackar runt och till detta. Vi kan inte gå på minigame. Japp. Sex. Så han är någon krävda så här. Nej, jag tror man får... Hoppa på en paus. Ja! Simon. Revolution. Revolution! Power to the people! Communism! Det är till dig. Communism! Ja! Nice! Varför vill jag det? Så skulle du längta för? Spela jämt efter. Ja, det är allt efter det. Jag har bänkar. Nu kan spela börja. Tack för det, Simon. You are a true communist. You truly comrade, yes. Det är spel. I am a hero to the people. Det är spel, känns. Busse, har ju inte hänt det där. Det skiljer du, Jan. Bowser, man! Fucking dickhole! Och du känns från Jag för Mario! Andrias. Wow! Andreas. Ja, det Bowser är fucking inte lord of this guy. competition. Bowser sa att vi var ett gäng. Och han var like power to the people. Och han sa att fucking Levi var kapitalist i samma som pengar va? Jag heter Sucker dig! Viva la revolution! Så att han stod bara I quit this thing, Levi, screw you! Aklas pengarna. Damn commie! Kapitalist. Swag. Shut up, Esbern. Jag tycker höra på att det är positiva ting. Ja, fuck det. Jag tror inte vi ska spela mig. Jag är mest 100 kronor ut! Det är någon kan tro chatten. Det är någon främst pengar. Fuck ever, jag skjuter inte Sverige. Räkar det ut och skjuter det. Jag skjuter inte dig. Tack du läckta ny väskor och skydda det. Och sagt upp att det är Black Nej, Dude Inte inte. ofta för det till fucking savage. Ja. Okej, ich hab schon det. Vem läkar till att Det var säga? faktiskt bra. Han sa liksom mycket om monster, det var så I quit! Ja! Oh! Ah! Ja, hoppa an. Ja.
Du kan redan hoppa punkten, det är så. You guys back the boy. If I had this solo game, let's do this. Whoa! Whoa! Yeah! Hoppa! Hata mig gott! Ja, man skulle hoppa. Jag tror man skulle lägga då. Power to the people. Vi kan Can stänga you see det! it, Andrias? Power to the people, man. Ja, det är inte just I slips, yeah. Vi vet bara gör det där, vad jag säger. Yeah.